Så, tjena allihopa, Sniffer 94 tillbaka och idag så tänkte jag göra som annonserar vem som är vinnaren utav min giveaway. Så vi trycker upp videon här, en snabbis. Vi på Coop frågat alla. Måste det vara reklam? Jag tycker bullshit att man ska ha reklam på sina egna videos. I alla fall, nu ska vi se. Vi har hela 142 kommentarer. Bra att komma ihåg, eftersom jag ska använda random.org så använder vi den här och skriver 442. Var det rätt eller? Hade jag fel? Nej, 72 var det. Ska vi se här. Vem är vinnaren då? Ska vi se. Generate. 140. Okej, nu blir det roligast för mig här, för nu ska jag räkna till 140. Men dags att börja räkna då. Okidoki, efter allt jävla räknande så var vinnaren Synergy HD. Och det är lite så, jag var tvungen att tänka lite liksom, vad fan han heter nu igen. Men yes, du har vunnit en kopia utav CSGO. Och det är bara och ja, precis, tävlingen är redan slut nu, så det är bara att sluta kommentera. Men grattis Synergy HD. Om det är så att han inte tar emot den eller något sånt där, så kommer jag utse en annan vinnare, men då kommer jag inte göra en video om det. Men nu vet ni i alla fall vem det var som vann. Det är Synergy HD. Så ha det gott allihopa. Vi hörs, hej!